Först på scen så har vi Tomas Eneroth, vår infrastrukturminister. Välkommen upp. Kul att du kunde komma. Du blev ju minister i somras. Jag var på presskonferensen och det var mycket turbulens under den tiden. Ja, spännande. Men det känns som det jobbet är perfekt för dig. För alla jag pratar om att du är en väldigt påläst minister. Var det så att du lekte med modelltåg när du var barn? Eller var får du allt det här intresset ifrån? Ja, nej, jag lekte inte med modelltåg. Det var faktiskt att jag byggde byggsatser om bilar och flygplan och sånt där. Men tåg höll jag mig nog ifrån. Jag är uppvuxen i Kosta, det är inte så mycket järnväg där. Det finns en museijärnväg möjligtvis. Men infrastruktur, om man håller på med politik länge, och det har jag gjort, då vet ni allihopa att infrastruktur är liksom grundförutsättningen för oss som vill bygga samhälle. I den meningen så, precis som sades här i inledningen, det är nog oundvikligen så att infrastruktur blir en förutsättning, inte minst för ett land som Sverige, att kunna bli starkt och kunna utvecklas vidare. Så att det intresset har nog alltid haft. Vad roligt, vad bra. Det delar du nog med många här. Men du är här för att berätta om hur ni ser regeringen på framtiden, vad era visioner är och vad ni planerar. Så vi ser fram emot att du ska prata om det här. Ja, men vad bra. Välkommen. Tack för det. Tack för att jag får komma hit och vad kul att se er allihopa. Skönt att kunna vara nästan på hemmaplan i södra Sverige, Hässleholm. Det är nära hem till Växjö. Jag var igår och träffade Sydsvenska Handelskammaren bland annat och pratade med representanter för näringslivet i södra Sverige om vad som är de viktigaste prioriteringarna framöver när det gäller infrastruktursatsningar. Och det är egentligen det jag fått ägna en stor del av tiden åt sen jag blev infrastrukturminister. Att turnera runt, träffa regionala, lokala, politiska företrädare men också näringslivsföreträdare för att få hjälp med de här prioriteringarna som vi ändå allihopa inser måste göras. Ändå är det ju läget positivt. Vi är i ett läge där vi har vänt Sveriges ekonomiska utveckling. Från budgetunderskott på 60 miljarder kronor och en hög arbetslöshet där valets stora fråga 2014 var ungdomsarbetslösheten. Så är vi nu i ett läge där vi har den högsta sysselsättningen någonsin uppmätt i Sverige. Där vi har en ungdomsarbetslöshet som är den lägsta på, jag tror det är 14 år. Och där vi har ett otroligt starkt tryck i svensk ekonomi. Och bra offentliga finanser, 80 miljarder i överskott. Det gör att vi i regeringen kan ta 40 miljarder och lägga undan på att betala av statsskuld och minska den offentliga skuldsättningen samtidigt som vi ändå kan lägga över 40 miljarder i reformer som både förbättrar välfärden men också stärker Sveriges konkurrenskraft och naturligtvis se till att vi kommer närmare målet om att bli världens första fossilfria välfärdsland och klara de klimatutmaningar vi har. Så i den meningen har det varit så otroligt viktigt att kunna vända Sveriges utveckling. Att inte prioritera skattesänkningar som för stunden kortsiktigt kan kännas som väldigt trevligt. Men som i längden har urgröpt förmågan att bygga Sverige starkt. För ska Sverige vara starkt, då måste vi investera. Då måste vi ha en hög investeringsvolym, vare sig det handlar om infrastruktur, utbildning, välfärd eller för den delen bostadsbyggande. Ni kommer ihåg att bara en sån sak som bostäder var en sån här fråga som blev en otrolig diskussion i valrörelsen. Nu hör vi diskussioner och planer om att vi här i Hässleholm ska bygga 4 000 bostäder. Nu byggs det bara i 2017 nästan 75 000 bostäder. Det trodde en del inte var möjligt för ett antal år sedan. Då talar vi om ett bostadspolitiskt mål på, kan vi klara 50 000? Är det möjligt? Har vi kapacitet för det? Har vi arbetskraft? Nu är vi där och nu byggs det. Och även om det sker en avmattning och även om det sker förändringar i strukturen på vilken typ av byggande som sker, för det kommer det nog att göra under året som kommer, så är det ingen tvekan om att det är historiskt höga nivåer. Och det är på förekommen anledning eftersom det finns en skriande bostadsbrist, någonting som hindrar tillväxt och utveckling i Sverige just nu. Därför är det viktigt att det byggs. Men därför är det också viktigt att vi fortsatt även på andra områden har en hög ambitionsnivå när det gäller investeringar. För vi är i ett läge där vi har ett arv av underinvesteringar. Där vi inte i tillräcklig utsträckning rustat Sverige inför de utmaningar vi står inför. Med en befolkning på 10 miljoner invånare. Med ett läge där vi är ett litet exportberoende industriland. Som har en tradition av att med god samverkan mellan akademi, näringsliv och politik ändå kunna slå omvärlden med häpnad. Så märker vi nu att konkurrenstrycket ökar. Så även
om det är så att vi just nu har ett starkt tryck, att vi klarar att öka exporten ordentligt faktiskt, så är det ändå så att vi måste ligga i framkant för att bibehålla den positionen, inte minst viktigt, i en tid när protektionismen sprider sig. Nationella intressen, när det blir svårare att få gemensamma överenskommelser om internationella frihandelsavtal. För Sverige, som ett litet, starkt exportland med en stor industriproduktion, men också stor tjänsteproduktion, så kommer det alltid vara avgörande att vi har breda internationella marknader, frihandel och förutsättningar för att kunna nå ut på de här marknaderna. I det sammanhanget så blir också infrastrukturen otroligt viktig. Och därför är det ju kul för mig att veta att herregud, jag har 100 miljarder mer än vad föregående infrastrukturminister kunde ha under den borgerliga regeringen. Men det vet ju ni också alla som finns här att 100 miljarder, hur mycket mer pengar det än är, så är ju önskemålen och behoven av investeringar i infrastruktur otroligt mycket större. Det är därför vi ändå har ett läge där vi behöver prioritera tydligt. Men det är ändå 622,5 miljarder kronor som vi ska kunna lägga fram i nationell plan. Till det över 90 miljarder i det som är kompletterande finansieringar, banavgifter och motsvarande. Så över 700 miljarder kronor minst som nu ligger i grund för när regeringen ska besluta om en nationell plan för infrastruktur de kommande 11 åren. Vid sidan av det så arbetar jag då med att inte bara tala om den nationella planen, utan vi bereder också en godsstrategi. Eftersom ska det här fungera så måste de investeringar vi gör ligga hand i handske med de strategiska utmaningar vi har i Sverige för att förstärka vår förmåga att kunna både överföra gods från väg till järnväg till sjöfart. Vilket ur klimatsynpunkt är jättesmart. 90% av vår export går på sjöfarten. Men dessutom för att det innebär att vi kan avlasta och utnyttja den befintliga infrastrukturen på ett otroligt mycket bättre sätt. Så att här är ju hela tanken från regeringen att arbeta både med investeringar, reinvesteringar och underhåll. Men också strategier för hur vi utvecklar transportnäringen framöver. Och vid sidan av det naturligtvis hela den pågående elektrifieringen av fordonsflottan. Självkörande uppkopplande fordon, implementeringen av ny teknik. Jag tänker nämna en del om detta. Men också komma in på det som kanske är det tydligt specifika idag för er som är här. Hur vi ser till att klara kompetensförsörjningen. Hur vi ska se till att utveckla branschen, inte minst inom byggindustrin, på ett sätt som skapar trygga arbetsvillkor, en trygg arbetsmarknad. Det är mitt tema här idag. Och ni vet ju att när vi gav Trafikverket, och Lena Eriksson är i uppdrag att ta fram, ja men se vad kan vi göra med de här resurserna, så har Trafikverket arbetat på ett fantastiskt bra sätt utifrån de direktiv och riktlinjer som vi gett till regeringen. Här är det att klara av den här klimatomställningen och se till att vi blir världens första fossilfria välfärdsland. Ja, då blir det onekligen så att väldigt mycket handlar om järnväg. 75% är järnväg i det som är den nationella planen. Både som ett verktyg för att klara klimatomställningen, men också, det måste vi erkänna, utifrån ett läge där det varit otroligt stora underinvesteringar i järnvägssektorn. Vi lägger 47% i ökad satsning på järnvägsunderhåll i den här nationella planen. Och det är ju för att vi har haft en utveckling där vi som privatpersoner, ni som företagsrepresentanter och andra har ju sagt att ja, men vi vill använda järnvägssystemet i större utsträckning. Vi vill skicka mer gods, vi vill åka mer tåg. Det innebär att det blir trångt på spåren, hög belastning, men det har inte investerats i kompletterande struktur eller i tillräckligt underhåll. Därför har vi signalfel. Därför har vi växelfel. Ska vi lösa det så måste vi både ha förmågan att investera nytt i nya stambanor för höghastighetståg. Men vi måste också kunna klara av att kraftigt öka underhållsvolymen så att vi ser till att vi undviker signalfelen och växelfelen framöver. Och då vet jag att alla välkomnar att vi nu gör en kraftsamling på järnvägsunderhållet. Men ni måste vara medvetna om att det kommer att bli en utmaning i sig. För att ska vi ha mycket mer underhåll, ja då kommer också det innebära att man får ha mer andra lösningar. För detta kommer ju att störa den ordinarie trafiken. Så jag sätter hård press på Lena och Trafikverket att ihop med operatörerna och underhållsföretagen bättre planera de underhållsinsatser som kommer göras så man har en förutsägbarhet när man ska göra sin resa eller beställa godstransporter så att man vet när och var underhållsinsatserna görs. Det är så otroligt viktigt framöver för att kunna möta den utmaning som det innebär med en kraftigt höjd volym järnvägsunderhåll.
Men sen är det naturligtvis så att de prioriteringar vi nu har att göra handlar ju både om att klara klimatomställningen. Därför övrigt, jag ska ta en utvikning om det. Sjöfarten blir ju en viktig del. Det är ju klimatsmart sätt att kunna transportera gods. Men ska det vara möjligt, ja då måste vi stärka konkurrenskraften i svensk sjöfart. Med tonnageskattesystemet så ser vi nu en sån utveckling. Nu ökar inflaggningen. Den svenska handelsflottan ökar. Det är glädjande utveckling för att vi kan på bättre sätt utnyttja svensk sjöfart som ett bra sätt att komma ut på världens marknader. Men då måste ju hela kedjan funka. Och vi märker att bara de problem vi haft i Göteborgs hamn nu ställer till stora bekymmer för hela västsvenska eller hela svenska och för den delen norska industriklustret. Transporter går inte alltid längre från Göteborg utan tar istället vägen via E6:an och ut på Öresundsbron, vilket skapar problem i trafiken. Vi måste ha fungerande infrastruktur även där. Därför kallar jag ihop landets hamnar till möte i veckorna som kommer för att inför godsstrategin och nationella planen också att se hur vi när det gäller hamnarnas utveckling kan jobba med digitalisering och samplanering så att hela stråken fungerar från lastbilen som tar timret ur skogen till omlastningen på järnväg eller överföringen till sjöfart. Så måste vi tänka framöver. Sen har vi naturligtvis möjligheten att nu stärka vår konkurrenskraft genom infrastrukturinvesteringar. Och då är det, ta typexemplet eftersom vi talar om skogsindustrin, BK4, 74 tons lastbilar. Både längre tågsätt men också längre och tyngre lastbilar är ju ett klimatsmart sätt att möta utmaningen. Men ska man göra det, ja, då måste vi också stärka förutsättningarna för de här lastbilarna att kunna ta sig fram. Och det är 900 broar som behöver gås igenom. Det är vägar som behöver förstärkas. Det är en stor utmaning. Det kommer ta stora resurser i anspråk men samtidigt helt nödvändigt för att ge bra konkurrensförutsättningar för till exempel skogsindustrin. Så på det sättet arbetar vi nu igenom hela komplexet i den nationella planen. Vad stärker konkurrenskraften? Vad är de viktigaste prioriteringarna? Vad är det som möter klimatutmaningarna bäst? Och hur kan vi bli den permanenta världsutställningen i implementeringen av ny miljöteknik? Jag tror ju nämligen att vi är i ett läge där vi inte bara ska ha bra demoprojekt eller demonstrationsanläggningar om elvägar eller om uppkopplade fordon. Utan att vi faktiskt i Sverige måste ha förmågan att våga göra permanenta investeringar i det som är ny världsledande teknik. När man åker elvägen uppe vid Sandviken så ska ni veta det att där stod man och valde mellan att göra satsningen i Kalifornien eller i Sandviken och det blev Sandviken. Där kör Scania och Siemens och andra via Ernst Express med uppladdning av ellastbilar för att på det sättet se förutsättningarna att ha helt fossilfria tunga transporter. Vi är i ett läge där vi måste se att vi i Sverige kan bli en permanent världsutställning som gör att inte minst asiatiska marknader som möter klimatutmaningen påtagligt i deras vardag och ser behovet av att ställa om fordonsflottan, ja de kommer ju till Sverige och vill se hur vi klarar den utmaningen. Det är också därför jag har bjudit in den 18-19 juni i Göteborg Sverige, hela Europas transportministrar och kommissionen till det tredje toppmötet om självkörande uppkopplande fordon där vi ska visa hur vi i Sverige är världsledande på att klara av både citylogistiken med digitala lösningar och fossilfria transporter men också naturligtvis hela komplexet med självkörande eller uppkopplande fordon, platooning eller allt som ligger inom räckhåll. Så på det sättet har vi nu chansen att både göra det som för klimatet är smart, driver fram tillväxt, stärker konkurrenskraften men också innebär att vi behåller och utvecklar positionen som världsledande i ny teknik. Det här stärker Sverige. Det här är samhällsbygget. Och denna planen görs samtidigt som vi tittar på hur bostadsbyggen och samhällsbyggen kan ske. Trafikverket fick ju nämligen uppdrag att inte bara planera för vägar och järnvägar och hamnar och flygplatser utan dessutom se hur bostadsbyggande ska kunna utvecklas i samklang med detta. Jag har sagt det flera gånger och säger det igen. Det är underligt att vi inte tidigare gjort något så självklart som att vi kopplar ihop bostadsbyggande och infrastrukturinvesteringar. Nu har ju Sverigeförhandlingen arbetat på ett sätt och det jag tror att en erfarenhet vi ska dra av det är den positiva delen att ha en dialog nära med kommunerna och se hur bostadsbyggande och annat som kan bidra till att skapa förutsättningar för infrastrukturinvesteringar. Men jag vill ju att vi framöver blir än bättre på att knyta ihop infrastrukturplanering och det som är bostadsbyggande och samhällsbyggande.
När man lägger fram förslag om fyrspår i Uppsala och ser att det ger mellan 50 och 100 000 nya bostäder, då är det ett nytt sätt att se på planeringsverktygen. Och det innebär också att vi tydligt kan se hur vi kan ställa om Sverige. Men ska detta göras? 700 miljarder minst i investeringar i infrastruktur, en kraftig fortsatt utveckling på bostadsbyggandet. Då inser ni också att det här kommer att kräva inte bara ekonomiska resurser utan mänskliga resurser. 235 000 årsarbeten säger Trafikverket att deras nationella plan kommer att ta i anspråk. Detta är ju ett läge där vi redan idag har 100 000 på arbetsmarknaden jobb som inte kan besättas på grund av kompetensbrist. Det är ju för att vi har utbildat för få. Och de jobb som saknas, det är inte bara lärare, poliser, sjuksköterskor eller undersköterskor, utan det är civilingenjörer, det är chaufförer, det är inredningsarkitekter. Det är alla de som kommer att vara helt nödvändiga för att klara av att genomföra det här samhällsbygget. Därför gör vi stora satsningar på utbildning. Vi skjuter till över 4,3 miljarder till kunskapslyftet med yrkeshögskola, med yrkesvuxutbildning för att se till att fler kan växla om också mitt i livet för att kanske börja jobba inom byggindustrierna. Men här ligger ju ett starkt beting och ett stort ansvar också hos er som är här. Och jag och Kattis har haft en jättebra dialog just om hur byggindustrierna kan ta del i detta arbete för att faktiskt se till att man blir attraktiva arbetsgivare. Se till att man skapar framtidstro, att det där är en bransch jag vill arbeta i. Det ska någon som gick samhällsprogrammet eller som gick medieprogrammet och som inte riktigt finner sin roll på arbetsmarknaden kunna känna att ja, men jag kanske ska jobba inom denna branschen istället. För ska vi klara utmaningen, då måste väsentligt fler se intresset och engagemanget i att bygga Sverige framöver. Och då kommer branscherna att behöva ta ett större ansvar. Och hur gör man det? Ja, det ena, det gör ju många redan, startar egna utbildningar, hittar olika sätt att rekrytera. Men jag tror också att en grund ligger i att med de stora upphandlingar vi har framöver, där vi från regeringen inte kommer att tveka i att vara tydliga i upphandlarnas ansvar för sociala villkor, där vi med beställaransvar för transporter men också när det gäller byggande kommer att vara tydliga i de sociala kraven, så kan ju det också bli någonting som blir lockande. Det här ska inte vara en bransch där du kan ha arbetsmiljörisker. Det här ska vara en bransch där du kan känna trygghet. Där du kan känna att du kan utveckla ditt arbete. Där du ska kunna känna att du kan få kompetensutveckling. Jag tror nämligen att det kommer bli nödvändigt framöver. Tillsammans med snabbspår, möjligheter att personer som har kommit sent i Sverige får en chans att också kunna komma in i de här sektorerna. Där ligger en av de stora utmaningarna och se till att vi får fler människor som kan gå in och arbeta inom dessa sektorer. Först då kan vi på allvar se att vi klarar av, vare sig vi talar nya stambanor för höghastighetståg eller andra viktiga investeringar som ligger för oss. Sen vet jag att många här funderar kring hur ska ni finansiera detta när det är så väldigt mycket mer vi vill. Och det är ju en sak att vi i statsbudgeten har skapat utrymme för att göra 100 miljarder mer infrastrukturinvesteringar. Men ni vet att jag öppnat för att vi ska vända på alla stenar när det gäller andra finansieringsmöjligheter för att snabbare kunna genomföra viktiga infrastrukturprojekt. Och i begreppet vända på alla stenar gäller naturligtvis att titta på Sverigeförhandlingens förslag på lånefinansiering. Studera OPS-lösningar, Dilléns utredning. Titta på gröna obligationer eller för den delen annat blended financing från EU. Men vi måste veta att oavsett vi tittar på vilket finansieringsverktyg som finns så har alla den gemensamma delen att de kommer att påverka det statsfinansiella ramverket. Det finns inga gratis luncher. Och eftersom det är en sån strategiskt viktig och långsiktig investering vi talar om med höghastighetstågen så är det någonting som inte bara binder en nationell plan de kommande åren utan det är ett industriellt ett industriellt projekt som kommer att påverka Sverige för lång tid framöver. Där vill jag att vi ska ha en bred överenskommelse. Därför tänker jag bjuda in och prata med allianspartierna. Eftersom det är så viktigt att vi här når breda överenskommelser om det åtagande som Sverige ska göra för lång tid framöver. Och för er som känner mig, det hela min identitet är ju sån. Jag har jobbat med pensionsförhandlingar, energiförhandlingar eller decemberöverenskommelsen för den delen. Det vill säga breda överenskommelser är sånt som för Sverige är strategiskt viktigt. Där kan vi inte låta partipolitiken alltid pendla mellan mandatperioderna. Här måste vi ha ett bredare handslag. Mellan brett över blockgränserna men också med näringen och med forskningen.
Så det är så jag tänker i frågan om höghastighetstågen och finansieringslösningarna. För att jag tror att det är nödvändigt. Då har vi också möjlighet att inte bara säkerställa att vi ska bygga nya stambanor för höghastighetståg, utan också kunna tala om att det ska ske i en väsentligt snabbare takt. För det kommer kanske vara en av de största och viktigaste utmaningarna för att snabbt utnyttja skalfördelarna i detta. Så utgångspunkten i arbetet framöver är att fram till april kunna föra sådana dialoger. Ha en ordentlig prioritering mellan de projekt som är viktigast. Jobba med godstrategin, men samtidigt också titta på beställaransvaret. Titta på ordning och reda inom vägsidan. Titta på alla de andra instrument som vi nu använder oss av för att se till att vi ska bli ett land som stärker konkurrenskraften. Se till att klara klimatutmaningen på ett bättre sätt. Implementera ny teknik, men också gör det enligt den svenska modellen tillsammans. Och min utgångspunkt på sådana här träffar är att bjuda in er i samtal. Och det har jag gjort under hela turnén och i många sammanhang. Att vi har gemensamma träffar där vi ser vad kan vi göra inom vår bransch för att faktiskt vara med i detta samhällsbygget. Det är den svenska modellen. Det är det som gör att vi brukar slå omvärlden med häpnad. Det är det som gör att vi kan bli den där permanenta världsutställningen. Tack så mycket. I det här så pratar du om att Sverige ska bli en permanent världsutställning, och det är ju väldigt stora planer. Vi vill ju bara ta oss från Vinslöv till Bromölla på ett smidigt sätt, eller hur? Och då vill vi att det här ska funka, och det är många som påstår att 622,5 miljarder är jättemycket pengar, men det räcker inte, det behövs mer. Och du pratar om en hög ambitionsnivå här, men regeringen har ju faktiskt sagt nej till att lånen finansiera utanför anslagen. Och det är Magdalena Andersson tydlig med, och KI har varnat för det. Pressar du på dem? För nu nämnde du ändå lånefinansiering som ett alternativ. Det är många som undrar över hur ska vi få pengarna att räcka till? Hur ska vi kunna få en snabbare utbyggnad som du faktiskt pratar om nu? Nej, men vi säger inte nej till lånefinansiering av det enkla skälet att vi lånefinansierar idag. Förbifart Stockholm är ett exempel på ett projekt som lånefinansieras, för där finns intäkter som täcker kapitalkostnaderna. Och det är det som är utgångspunkten. Ska vi lånefinansiera så måste vi veta att vi också har intäkter som täcker. Och här är ju det stora dilemmat, för att skälet till att vi idag har så hårda regler enligt Eurostat, det är ju för att man till exempel i Spanien under en period valde att genomföra och lånefinansiera bygget av järnvägsstationer, flygplatser, stora infrastruktursatsningar. Men sedan klarade man inte av att bära de här kostnaderna. Det blev en statsfinansiell kris i Spanien. Mm. Då sa vi att det inte är hållbart, utan vi måste se till att vi vet vilka åtaganden vi gör. Och i högkonjunktur och i ett starkt ekonomiskt läge som vi har nu, så kan det kännas ganska bekvämt att säga att ja, men en 8-10 miljarder i årlig kostnad i statsbudgeten på avkast, betalning på lån, det kan vi väl klara av. Mm. Men vi ska klara det i ett läge där vi har 60 miljarder i budgetunderskott, vilket vi hade för bara några år sedan. Vi ska klara det i ett läge i djup kris, och detta är någonting som ska mötas med krav på barnbidrag, sjukvård, välfärd. Mm. Det är därför jag tycker att vi måste veta vilket åtagande vi faktiskt gör. Där ligger begreppet inga gratis luncher. Mm. Sen inser ju allihopa, inte minst i den här församlingen, att infrastrukturinvesteringar driver ju tillväxt. Och där tror jag ibland när vi har de här netto-nuvärdeskvoten och samhällsekonomiska beräkningar av infrastruktur, så är ju det bra underlag. Men till syvende och sist så hänger det på oss som är politiskt ansvariga att också våga med modet peka ut riktningar i vilka investeringar som också bygger framtidstro och hopp. Men sen ska det göras, jag tänkte det var bra du säger det, för det ska göras i balans med ett läge där man både måste skapa hopp och framtidstro och lite nästan längtan efter nya investeringar. Samtidigt så klarar vi inte av vardagen, signalfelet, växelfelet, det funkar inte med trafiken här idag. Då kommer det inte finnas någon som är beredd att ställa upp på att vi lägger resurser på nya investeringar. Då kommer man att säga att vadå 320 eller 250 km i timmen, tåget går ju överhuvudtaget inte här. Mm. Därför är satsningen på underhåll så otroligt viktigt. Därför är arbetet med att optimera godstransporterna så otroligt viktigt. Vi måste i den meningen klara både och. Det jag grundar för här i denna diskussionen är ju också medvetenheten om att det kommer att kräva tydliga prioriteringar. Och det innebär att alla de önskemål som finns kommer inte till kunna tillgodoses. Men alla måste inse att när vi väl prioriterar, då är det detta som gäller. Och från och med april,
då stängs dörren för det som sedan har varit Sverigeförhandlingen eller andra statliga förhandlingsprocesser. Då är det de beskeden som gäller och ingenting annat. Så det kan fortfarande bli en ökad lånefinansiering. Det är väl lite det som vi... För alla, jag tror att många har trott att nej, det blir inte. Nej, det jag säger är att vi vänder på alla stenar, men det hänger på finns det parlamentariska förutsättningar för en bred överenskommelse. Jag noterar att, jag vet inte om Anders så här åker sa, men Centerpartiet öppnar ju för en lånefinansiering. Medan det inom andra partier finns en mycket stor tveksamhet till detta. Och det är klart att ska vi göra ett sånt åtagande, då vill jag att det ska finnas en bred uppslutning. För det är ett strategiskt vägval för Sverige för väldigt lång framtid.